Hej vänner, välkomna tillbaka. Hur har ni det idag? Jag tänker prata än en gång om läkning, mer läkning, en annan aspekt av läkning. Och som vanligt så är det jag som är exemplet också, eftersom det är där min upplevelse ligger. Men min upplevelse är exempel på det generella, det som gäller generellt för oss alla. Och anledningen till att dels att jag pratar så mycket om det, eller rättare sagt, inte dels, utan anledningen till att jag pratar så mycket om det, är för att det är centralt. Vår läkning i den här tiden, i uppstigningen, är det allra, allra viktigaste jobb vi har. Därför att läkningen är utgångspunkten för uppstigningen. Genom att läka så stiger vi upp. När vi stiger upp så läker vi. Så att det är sant båda delarna beroende på vilket perspektiv man tittar på det ur. När energierna så att säga tvingar oss att läka. Det vill säga tvingar oss igenom vissa saker, vissa processer. Så läker vi. Så uppstigningen för oss igenom en läkningsprocess. Men också att när vi, eller om vi, medvetet fokuserar på vår läkning och gör det vi kan i form av att förstå oss själva, att gå på djupet med varför vi upplever det vi upplever och varför vi känner som vi gör och vad betyder det egentligen och vad finns det här. Och genom att gräva i detta så kan jag få fler insikter och förstå mer och kan jag se detta på ett annat sätt och kan jag ha misstolkat detta. Och genom att rena oss själva, både vår kropp och vår sinne och vårt känsloliv, och att avgifta vår miljö. Allt det här vi håller på med, genom att göra det så hjälper vi också kroppen att läka och då tar vi steg framåt i uppstigningen. Så det är båda perspektiven. Och man skulle kunna till och med dra det så här långt att man säger att om någon kommer och frågar mig, hur gör jag för att stiga upp? För att höja min frekvens, så skulle jag kunna säga och vara helt ärlig, läk dig själv. Människa, läk dig själv. Det går inte att läka utan att stiga i frekvens. Det går inte att stiga i frekvens utan att läka. Sen är det en medvetande expansion också vad gäller insikter och sanningar i världen. Men de här går hand i hand. Så börjar man i ena änden så kommer man att ledas in i den andra och genom den andra och sen så slussas man vidare. Men läkningen är vår centrala uppgift och därför är det så himla viktigt att vi förstår det, att vi inte är rädda för det, att vi inte minst att vi inte är rädda för vad det innebär. Dels att det kommer bli en svår resa eventuellt, dels att det ändrar på vår egen självbild, det ändrar hur vi ses av andra, att det ändrar hur vi lever efterhand som vi läker olika delar av oss. Utan att ha ett öppet sinne och att så tidigt som möjligt börja tänka på sig själv som frisk. Och allting dit är bara en process, det är bara en väg jag har att gå, egentligen är jag frisk. Och det är lite grann det den här aspekten av läkningen handlar om. Jag får bara se ett ögonblick vad det är jag har skrivit här. Ja, exemplet idag är, det är jag igen naturligtvis, och det är det som har blivit mer och mer akut och aktuellt och upp till ytan under de senaste åren i mitt liv, som har varit närvarande hela inkarnationen. Men som har blivit mer och mer och större problem efterhand som åren har gått. Eftersom då det funkar så när man utvecklas och läker att det kommer upp mer till ytan. Och det är alla mina nojor kring orenhet, renlighet, beröringsfobi, äckel, OCD om man vill kalla det. Hela det kapitlet. Det är det som är exemplet här. För att jag har nyligen blivit medveten om, och det är också en process, alltså hur mycket man förstår i olika lägen, och det här
Det här hade jag inte kunnat förstå tidigare. Och det hade inte varit bra om jag hade förstått det tidigare, för då hade jag inte varit tillräckligt länge i den process jag behövde vara för att komma så långt som jag har kommit. Så att det är helt i sin ordning och rätt och riktigt och precis som det ska vara, att det är först nu som jag förstår detta, som jag får den vägledningen och får de brödsmulorna från mitt guide-team och universum, där helt plötsligt så ramlar poletten ner och så bara, åh men vänta nu här. Åh tusan, det hade jag ingen aning om. Det var värst, den upplevelsen. Och det är att jag har hela tiden av förklarliga skäl sett detta som ett jättestort problem och någonting som jag behöver läka ut, något jag behöver bli av med för att livet är fullständigt vidrigt och vedervärdigt och helt omöjligt att ha något nöje av när jag har det så akut som jag har haft på senare år. Eller inte helt omöjligt, det ska jag inte säga, men det är utmanande att finna glädjen i livet när detta hela tiden är superinfekterat. Så jag har sett det som ett problem och någonting som jag behöver läka. Och i somras, för er som var med då, och det vet jag att det var många som var, ni är många som har hängt med här länge, och tackar jag för. Så gjorde jag en video som heter Implantat, och det var den första videon där jag pratade om detta. Det är lite grann av en sån här konfessionsvideo, där jag erkänner något som jag har försökt dölja i hela mitt liv. Äckelhistorien. Och jag berättar om den därför att den är direkt kopplad till att jag blev medveten om hur stort implantatsproblemet är hos oss människor. Att vi alla bär på energiimplantat. Det är inte ett eller två eller kanske tio eller några, utan mängder med implantat som vi har samlat på oss under mängder av livstider. Där och då blev jag medveten om att jag har en hel hög, eller hade numera, men då hade jag en hel mängd med implantat som driver den här äckelhistorien, äckelnojorna, orenhetsnojorna. Så jag började naturligtvis rensa som en galning där. Och det gick bra, jag rensade massor. Så att där och då trodde jag att okej, äntligen har jag hittat roten till hela renlighetsnoje cirkusen. Så var det ju då inte, utan jag hade hittat en nivå. Och den behövde jag gå igenom och den behövde jag rensa och ta på allvar och göra, alltså bli av med. Men det var inte slutet på den resan, utan det var bara ett steg. För då, ja vad är det nu, några veckor sedan, så blev jag medveten om att det finns ett rottrauma till orenlighetsnojorna. Och att det rottraumat var då det här livet som jag har berättat om, där jag jobbade i fängelse och torterade fångarna på de mest vedervärdiga sätt. Därifrån kommer rottraumat i hela den här cirkusen. Och då tänkte jag än en gång att ja, men nu så, nu är det borta, för nu är jag i roten av detta, så nu är det väck med det. Och sen kommer vi då till det som är nytt för idag. Och det är att jag blev vägledd till insikten att hela renlighetsnojan har inte bara varit ett problem som ska lösas, utan det har varit en tillgång för mig. Och det tog ju lite tid att smälta. Alltså där, när det kom till mig så kändes ju som att, men vänta nu här, va? Är det någon som har varit med under min livstid så här långt? Är det någon som har sett hur jag har det, hur jag uppfattar, hur jag upplever mitt liv? Detta har inte varit en tillgång. Tro mig när jag säger, detta har inte varit en tillgång. Men naturligtvis så framhärdade guide-teamet och universum och sa, jo, det har varit en tillgång. Så jag fick ju verkligen så försöka rensa bort alla mina förutfattade meningar och alla infekterade känslor som jag har kring detta. Hur det har plågat mig genom årtiondena. Och så fick jag försöka se på det med nya ögon. Är det någonting som jag överhuvudtaget kan föreställa mig, tänkte jag då,
som skulle kunna ha varit positivt ur ett högre perspektiv med den här upplevelsen. Och då kom jag ju på att ja, det är det ju faktiskt. Dels så har det fått mig att fokusera benhårt på min läkning. Att ingenting annat i livet egentligen, inte mycket i alla fall, har haft någon vidare betydelse. Utan det har varit läkning av detta men också av allting annat. För jag har känt ganska tidigt att saker och ting hänger ihop på ett eller annat sätt. Ska jag bli helt av med det här så behöver jag mest troligt, har jag då tänkt, läka hela mig. Både fysiskt och mentalt och känslomässigt. Så jag har haft alltså riktigt sån här pilspetsfokus på att läka mig själv. Kosta vad det kostar vill. Det får ta den tid det tar. Det får påverka mitt liv hur mycket det vill. Men jag ska läka om det så blir det sista jag gör. Det är do or die. Här ska läkas. Jag bryr mig inte om någonting annat för jag ska läka. Så, alltså knivskarpt fokus. Och framförallt då OCD-grejen eller det här renlighet, jag kallar det olika saker hela tiden därför att jag tycker inte det finns något riktigt bra namn som täcker alltihopa. Men renlighetsnöjarna, hade inte det varit så besvärande och begränsat mig så till den milda grad som det har gjort, så är det mycket av de andra grejerna som, alltså av min ohälsa och mina fysiska problem som jag hade kunnat lära mig att leva med. Eller kanske kunnat välja en annan, eller nöja mig med en annan behandlingsform. Kanske till och med på tidigare stadier att jag hade kunnat acceptera någonting som sjukvården hade erbjudit. Och tyckte att ja, det blir ju inte bra men det blir så mycket bättre så att det här kan jag leva med. Men det här, den begränsningen som orenhetsnöjarna innebar, den gjorde det omöjligt. För känslan var hela tiden att jag kan inte leva så här under dessa omständigheterna. Detta är inte ett människovärdigt liv. Jag vägrar att ha det så här. Jag måste läka. Jag ska läka. Jag kommer att läka. Den beslutsamheten hade jag inte haft utan renlighetsnöjarna. Så det var ju någonting positivt då. Och förlängningen av den läkningen är ju uppstigningen. Att i och med att jag varit så fokuserad på läkning så har också fokuset indirekt legat på uppstigningen. Även om det också direkt, alltså parallellt så har det funnits ett direkt spår som inte hade med läkningen att göra utan bara jag vill bara stiga upp. Jag ska till 5D om det så återigen kostar vad det kostar vill för jag ska dit. Nu, snart, bland de första, det är målet. Så det fokuset har ju då varit en motor både till min läkning och till min uppstigning. Det har också varit en hjälp i uppstigningen på så sätt att, och även läkningen, att det har fått mig att avskärma mig från i stort sett resten av världen. Mer och mer och mer. Väldigt lite till en början. Då avskärmar jag mig egentligen inte alls. Jag bara var lite svår att ha att göra med. Och hade massa idéer för mig. Men sen med åren så har jag mer och mer avskärmat mig. Därför att det har blivit för jobbigt. Att liksom på något vis försöka fungera på ett normalt sätt i världen. Så jag har blivit en enstöring. Det är säkert så många ser mig också. Utan att veta varför jag har blivit en enstörning så ses jag säkert av många i min fysiska närhet som något av ett unikum. Och det har ju också gjort att jaha, om jag inte har något socialt liv, inget arbete utanför hemmet, inga hobbies eller fritidsintressen, vad gör jag då? Ja, men jag fokuserar på det som är viktigast för mig. Läkning och uppstigning. Läkning och uppstigning och på senare år kommunikation med mina guider. Läkning, uppstigning, kommunikation med guiderna. Det är de tre grejerna som jag har haft liksom för sinnet de senaste, jag räknar in alla tre så är det de senaste 7 åren. Och läkningen, eller att sagt, uppstigning och kommunikation med guiderna har tillkommit de senaste, alltså sedan 7 år tillbaka ungefär. Men innan det så har ju läkningen varit fokus länge.
Så på det viset har det också hjälpt mig då, ur det högre perspektivet, att rensa bort allt annat i världen i stort sett. Allt annat ur mitt liv. Så att jag enbart har fokuserat på de tre grejerna där samtliga hjälper mig framåt i både läkning och uppstigning. För även kommunikation med guiderna är ju naturligtvis verktyg i både uppstigning och läkningsarbetet. Så ur det perspektivet så har ju faktiskt de här vedervärdiga renlighetsnöjorna har varit en positiv drivkraft. Verktyg som har hjälpt mig att fullfölja min livsplan, mitt livskontrakt. I så pass hög utsträckning att jag i nuläget har överträffat min livsplan. Vad jag trodde att jag skulle orka med och hinna med och kunna slutföra i det här livet. Alltså i denna delen av det här livet. Har jag överträffat därför att jag har haft så starkt fokus på just de här delarna. Och det fick jag också reda på häromdagen med hjälp av Susan. För jag gjorde den här Lemurien-healingen för några veckor sedan. Och då kom det fram en del antydningar där. Så gjorde att jag fick till mig en massa information från mitt högre jag. Och från alltså, saker som helt plötsligt visste och kom ihåg. Någon sorts blandning mellan klärkognisens och minnen. Eller det var ju lite av varje. Så jag ställde en fråga till henne liksom för att få bekräftat eller för att få utvecklat det jag trodde om det stämde eller det jag kände. Och då fick jag också reda på att jag har försökt läka det här traumat. Eller de här traumarna, för det är inte bara rottraumat, utan ovanpå det så fanns ju många andra trauman då som har byggts på kring äckel och orenheter och beröring och allting sånt. Så är det i allmänhet att när vi har ett stort rottrauma så är det grund för att vi lättare samlar på oss trauman på samma område, inom samma ämne under liven som vi lever. Så det har varit mycket att jobba med. Och de har jag försökt läka flera gånger tidigare. Jag har inkarnerat med det livskontraktet att här ska läkas, nu ska vi bli av med det. Men inte lyckats någon enda gång. Uppenbarligen, eftersom jag har det kvar i den här inkarnationen. Därför att jag har på olika sätt tagit en lättare väg. Och den lättare vägen har varit att jag har dövat det på olika sätt. Med alkohol, med droger, med livsstil, med vad jag har accepterat kring min egen livsstil och kring livet i allmänhet, bara för att slippa möta det. Men också att jag har avslutat livet i förtid, att jag har skjutit ut mig från inkarnationen och på något vis orsakat min egen död. För att jag orkade inte, jag ville inte, jag kunde inte, det gick inte helt enkelt. Så det här är inte första försöket och det är inte andra eller tredje heller, utan där är ett flertal försök tidigare som har misslyckats. Vilket också tydligen gjorde att jag inkarnerade till detta livet med målet att nu skulle jag läka det, men också med brasklappen att fast det kommer nog inte att gå. Så nu i det här skedet när det är läkt, och jag återkommer till det, så är ju naturligtvis hyllningskommittéerna i högre dimensioner, de är stora och det är mycket ryggdunkande på fröken Rexmark och tutande och applåderande och konfetti och ballonger och alltihopa. Det är många som är väldigt glada och väldigt stolta över att jag har lyckats den här gången. För det har suttit långt inne. Men då kommer vi till, i och med det att jag då säger att det är läkt. Traumarna är läkta, implantaten är rensade. Alltså alla traumarna, inklusive rottraumat, är läkta och implantaten är rensade. Och ändå så har jag kvar detta. Vad handlar då det om? Jo, den springande punkten i dagens video. Nu är vi där. När vi har någonting som vi har jobbat med att försöka läka under en längre tid. Kanske många inkarnationer till och med. Men i alla fall under en längre period i det här livet. Så skapar vi tankemönster. Vi skapar övertygelser. Vi skapar det vi
betraktar som sanningar, även om det är så kallade falska sanningar, så har de blivit sanningar för oss för att vi har levt med det så länge. Den vanan av att leva med och i och utifrån de tankarna, de övertygelserna, de sätten att se världen och att se sig själv, förhållningssätten, sanningarna, alltihopa, den vanan gör att även när man i praktiken är så kallat frisk, för att orsakerna inte finns kvar längre, så i och med att man då fortsätter leva med de här föreställningarna och tankemönstren, så fortsätter man att manifestera läkningsprocessen. Så att min läkningsprocess är egentligen över. Men jag är så van vid att vara i läkning. Jag har jobbat med min läkning så länge. I detta livet men också i tidigare liv. Att det har blivit ett förhållningssätt och en övertygelse och tankemönster. En livsstil helt enkelt. Att jag manifesterar dagligen och stundligen mer av den livsstilen. Därför att det är den jag vet. Det är det jag kan. Det är den versionen av livet jag är bekant med. Jag vet inte hur livet ser ut när jag inte håller på att läka. När jag inte har någonting att läka. Jag vet inte hur det ser ut. Jag kan inte ens föreställa mig det. För jag har inte upplevt det i den här inkarnationen. Och jag minns inte så väl tidigare. Plus att jag kanske har hållit på med det, med läkning generellt i hur många inkarnationer som helst. Att det sitter djupt. Så det är någonting som vi behöver bli medvetna om och börja jobba med så tidigt som möjligt. Så att den dag vi är läkta, att vi inte fortsätter att manifestera läkningsupplevelsen. Vilket i praktiken innebär att vi manifesterar symptomen. Även om orsakerna är borta så manifesterar vi samma symptom eller liknande symptom. Därför att det är det vi förväntar oss. Jag har mått så här i 50 år. Eller 55 för min del då, fast jag kanske inte minns så mycket av de första fem i detta sammanhanget. Men att inte fortsätta i de hjulspåren, att fortsätta manifestera läkningsprocessen från något som inte finns längre. Och det här är ingen lätt nöt att knäcka. Det blir lättare och lättare, eller sagt, det blir mer och mer möjligt att göra ju längre man kommer, ju längre fram man kommer i läkningsprocessen. Men det är fortfarande inte lätt. Så det jag jobbar med nu är att sluta manifestera läkning. För att läkningen är på energiplanet, är läkningen gjord. Jag är läkt. Det jag håller på med nu är mina egna snurror som jag är van vid att göra. Och de behöver jag få stopp på. Jag behöver övertyga mig själv tillräckligt mycket så att jag verkligen tror på det. Att jag är läkt. Och vad det betyder i praktiken är att jag behöver försätta mig själv i en energi, i en frekvens. Där jag manifesterar läkningen fysiskt. Alltså jag får den fysiska läkningen att manifesteras, att ske, att visa sig, att ta fysisk form. För den finns redan på energiplanet. Men jag håller den borta genom att fortsätta i de här tankegångarna, i energin av att ja, men jag är fortfarande under läkning. Och det kan låta lätt för, nu tror jag inte det låter lätt för er, men för någon som inte har någon erfarenhet i den här stilen alls. Eller ännu inte har expanderat ett medvetande så mycket. Så kan det väl låta som, ja men det är bara att göra det, bara att tänka något annat. Och det kan man ju tycka. Men att tänka något annat räcker inte. Utan jag måste hålla energin av det. Jag måste vara i övertygelsen av det. För att bara tänka saker så kan vi vilseleda oss själva och lura oss hela tiden. Att, ja, men jag kan tänka det så då är jag i den energin eller då känner jag så. Och då får vi snabbt kvittot på att nej, det var nog inte riktigt sant för jag har inte fått det jag vill ha än. Jag har tänkt på det i 3 veckor men jag har fortfarande inte fått det. Nej, och då är vi inte i energin av det. Då håller vi inte den frekvensen. Vi har inte övertygat oss själva utan vi bara lurar oss själva och tror att tanken räcker. Men det gör den inte.
Sen är ju tanken ett verktyg att vända på skutan naturligtvis. Och genom att ändra tankarna och bli medveten om dem och vara konsekvent i det, så ändrar vi på sikt vår energi. Men det kan ta lite tid. Så ju tidigare under läkningsprocessen vi börjar med detta, att börja se sig själv som frisk, som jag sa i början, istället för att se sig själv som sjuk. Att hålla fast vid bilden av sig själv som frisk och se det andra, alla pålagarna och trauman och implantaten och tankemönster och allting det. Se det inte som en del av mig, utan som skräp som hänger på från närvarande, som jag håller på att städa bort. Egentligen är jag frisk. Att vända på det är, som sagt, det är en process som kan ta tid, men det är också lösningen på och den slutliga pusselbiten till att faktiskt i det fysiska planet, i den värld som vi ser som den verkliga världen, att faktiskt uppleva att symptomen och problemen är borta och nu är jag frisk. Så det är mitt budskap idag, att inte göra som jag, spara det till slutet. Och nu har jag det också kvar, för nu är jag egentligen läkt, men jag är fortfarande mentalt och känslomässigt och energimässigt i att jag håller på att läka. Det så som jag försöker se det nu, för jag upplever fortfarande symptom. Och det är ju det som är lurigt, för att då går man gärna in i att ja, men då är jag inte läkt. Och så blir man besviken och så blir man ledsen och sen så manifesterar man mer av samma som man inte vill ha. Så det jag försöker säga nu, varenda gång jag upplever någon form av symptom, oavsett vad det handlar om, så tänker jag att ja, men det är bara efterdyningar. Det är bara efterdyningar som, att, alltså där är energirester kvar. Och det är till viss del sant, så det är inte bara påhitt, utan jag vet att mitt guide-team håller på att rensa kvardröjande energier från mig. När man läker så är det inte så att helt plötsligt så försvinner alla energier, så är man helt ren. Utan vi har ju ständigt skräpenergier, om man vill kalla det, i vårt energifält. Rester från saker som vi har processat och jobbat med och släppt och läkt. Så är här rester kvar i oss. Och det håller de på att rensa från mig. Och det kan ju då orsaka, och det är också olika lager, så det kan ju också orsaka både gamla och nya symptom. Så när jag känner någonting sånt, istället för att bli besviken eller ledsen eller upprörd och tycka att nej, det är säkert inte klart ändå, så bara tänker jag, men det är bara efterdyningar. Och det ordet funkar för mig, tror jag i alla fall. Det känns som att det funkar. Men att hitta ett förhållningssätt till när man upplever sig som icke-läkt, trots att man kanske då egentligen är läkt, så att man kan hantera det på ett sätt som man inte dras ner i de gamla tankemönsterna igen. Så mina vänner, det var detta om detta. Jag hoppas att det var till nytta och nöje, och jag tror att det verkligen var det. För det här är en viktig del av vår läkning. Och som sagt, kan man göra det parallellt med det praktiska läkningsarbetet, så att man har tankarna och förhållningssättet klart, liksom redo att kopplas in, rätt tankesätt och förhållningssätt, redo att kopplas in när läkningen faktiskt är färdig, så kan man ju bli klar snabbare än när man gör allting efter ett annat alltså sekventiellt. Så köra parallella spår är mitt tips då till er. Vi ska avsluta med ett par kort idag. Och det här är trevliga kort. Det är trevliga kort idag, hörni. The Sacred Forest Oracle av Denise Lin. De ser ut så på baksidan. Och det första kortet heter Wizard of the Woods. Focus. Trollkaren från skogen, eller skogens trollkar, och fokus. Och det passar ju bra eftersom jag pratade om mitt knivskarpa fokus. Och nu är det inte att jag hade ett knivskarpt fokus, betyder inte att alla behöver ha det på något sätt. Utan det är så
Det är så jag har gjort helt enkelt. Och det är så tydligen så jag kom in i, med den intentionen i den här inkarnationen. Att nu jädrar i det. Den här gången ska jag lyckas, om det så ska aldrig det. Och så blev det så här. Men detta fokuset här handlar om månaden juni. Och inte minst om vad vi närmar oss i slutet av nästa vecka med sommarsolståndet och därpå en fullmåne, bara jag tror det är 2 dagar efter. Sommarsolståndet är på torsdagen. När vi har en live förresten, påminner jag om nu då, klockan 16.30 så kör jag en live på sommarsolståndsdagen, torsdagen. Och sen på lördagen så är det fullmåne. Och det är, hela juni är väldigt, väldigt, väldigt gynnsamma energier för all form av utveckling och manifestering och stora, stora kliv framåt på alla sätt och vis. Läkning och att utveckla och aktivera sina förmågor, alltihopa. Det är väldigt gynnsam månad. Och det förstärks då ytterligare kring sommarsolståndet och fullmånen. Det man behöver göra för att dra verklig eller optimal nytta av energierna i juni och inte minst då kring sommarsolståndet och fullmånen, det är att hålla fokus, att vara klar över vad är det jag vill, hur vill jag utnyttja de här energierna, vad vill jag ta emot från universum om vi pratar manifesteringsspråk, vad öppnar jag upp för att ta emot nu resten av juni. Och det är inte bara juni, det fortsätter, alltså fortsätter in i juli också, men det är väldigt mycket nu i juni. Och att ha det fokuset, vad är det jag vill ha och vad öppnar jag upp för att ta emot? Vad är mina prioriteringar? Att vara tydlig med sig själv och tydlig mot universum, att det är detta. Detta är mitt fokus. Det gör stor skillnad, för att de flesta av oss har många grejer, kanske inte jag då som har det här nästan idiotfokuset. Men de flesta människor har många saker som vi vill. Jag skulle vilja det här och jag skulle vilja det här och detta. Och inom olika områden och det är olika viktighetsgrad på det. Men det är mycket som vi vill. Och det gör det svårare för universum att leverera. För vi är liksom, det blir spridda skurar med våra energier. Så när det finns ett sånt här tillfälle som det gör nu att faktiskt ta emot från universum, saker som vi har drömt om, som vi kanske har bett om, bett till Gud eller källan eller guiderna eller universum om, som vi önskat hett och innerligt hur länge som helst. När det finns ett sånt tillfälle som det gör nu, så tjänar man på att vara så tydlig man kan. Inte på detaljnivå, men just vad gäller fokuset. Det är detta. Detta är mitt fokus. Och det är kanske en stor grej, eller det kanske är 2 eller 3 stora grejer. Men att man verkligen spetsar till sitt önskemål. Det här är jag redo att ta emot. Jag är tacksam för att jag får det. Och sen bara lita på att det kommer att komma. Om tiden är rätt och om det är i linje med min livsplan och med min utvecklingsprocess, så kommer det att komma. Och är det inte det, så kommer det att komma någonting annat som är det jag allra bäst behöver nu för att kunna nå de andra sakerna i ett senare skede. Så fokus är det ena. Och det andra, det är Phoenix, transmutation. Fågel Phoenix, transformation eller omvandling. Och det är precis det som är resultatet av detta. Håller vi ett tydligt fokus, håller energin av att jag har det redan egentligen, på energiplanet finns det, jag ska bara släppa in det, så är detta nästa steg. Då kommer förvandlingen, då reser vi oss ur askan, ur plågan, ur lidandet, ur misären som många av oss har upplevt under lång tid på olika sätt i 3D. Och så reser vi oss ur det som fågel Fenix, ur askan, ur elden och upp i högre sfärer. Det betyder inte att vi tvunget stiger upp till 5D, även om, och nu pratar jag fysiskt då, medvetandemässigt så är vi både i 5D, 6D och 7D av och till, och kanske till och med mer.
Men fysiskt, det är en fysisk uppstigning till femde vi ska göra. Och att vi reser oss ur askan och, som fågel Fenix, betyder inte att vi tvunget stiger upp till femde nu, även om den möjligheten finns. Men det betyder att vi stiger upp från den nivå vi har varit till nästa nivå. Att vi tar steg, kliv i vår utveckling och i vår uppstigning. Och det finns stora, stora möjligheter till det i juni månad. Och framförallt då kring sommarsolståndet och fullmånen. Och det hjälper till att ha fokus på det vi vill. Fokus och tacksamhet och en övertygelse. Det är egentligen det som är fokuset. Fokus är inte att man tänker på det hela tiden. För tänker man på någonting hela tiden så blir det gärna bristtänk. Att ja, jag har fortfarande inte detta, så nu tänker jag på det igen och så kanske jag får det. Utan att bara vara tydlig med sin övertygelse att det är detta. Det är detta jag vill mer än någonting annat. Och det är detta som kommer att ske. Och det är detta som jag är tacksam för. Och det är detta som jag är redo att ta emot. Och det finns inga tvivel utan att det kommer. Utan det är bara en fråga om när. Så det har vi nu i oss och kring oss, runt oss och med oss på alla sätt och vis, de energierna. Vilket ju är som ett gottebord, ett energimässigt gottebord i juni månad. Så mina vänner, jag tackar för visat intresse och så önskar jag er en fortsatt trevlig tisdag. Och sen ses vi snart igen. Ha det så bra. Hej på er.